Hej och varmt välkomna till en ny kvantastrologisk rapport med mig, Ivar Kristoffersson och min firma Soul, Warrior energy-själens krigare. Den här gången kommer det handla om perioden mellan fullmånen i kräftan och nymånen i vattenmannen. Från den 8 januari då, till den 20 januari. 2023 är vi ju inne i. Och eh, det kommer som alltid att hända en hel del eh, i den här perioden. Bland annat så blir först mars och sen Merkurius stationär Stå till synes still och går direkt framåt rörelse. Jag ska ta en runa från den här perioden i januari 2023. Och detta är Berkana. Björkens runa, kärlekens runa. Björken som sägs vara det första trädet. När isarna smälte här uppe i norr. Den här kärleken, Venus, energi. Berkana. Och, jag ska jag ta ett kvant Och Där har vi tre av stavar. Tre av stavar. Och säger den här lilla boken någonting om galaxkluster, alltså många galaxer. Det här kortet då ber dig att expandera din vision. Det är tid att tänka stort och formulera planer baserade på dina största och sannaste drömmar. Vilken dröm kallar på dig? Vilken dröm kallar på dig? Mm, tack. Och det är ju så. Jag mer och mer börjar tro på och vill förmedla att det är en individuell holografisk verklighet. Det vill säga ditt inre arbete är A det är allt, det är där förändringen sker. Men det tar tid, den här förändringen. Och vi kan se den här processen i astrologin, vi kan se en spegel i det yttre. Men det, enda, det är ditt inre och det är ditt arbete, det är din process, det är din bearbetning, din resonans, det är det som är det viktiga i ditt liv. Och, eh, vi har ju haft en period nu med både mass, handlingskraftiga mass och Merkurius tankar, kommunikation, budbäraren och även uranus är ju kvar retrograd. Nu kommer alla dessa tre att till synes stå still och gå i framåtrörelse, alltså mera utåtriktat energi. Mars den 12 januari, Merkurius den 18 januari och uranus den 22 januari, precis efter nymånen i Vattumannen som är den 21 januari. Och det händer mycket där, men det tar vi i den nymånerapporten som kommer om en vecka ungefär. Nu ska vi titta på den här och jag, jag har tagit åt två nedslag i de här två eh, förändringarna i rörelsen här. Och det är fortfarande så då att det här är ju... Jag spelar in den åttonde. Det är några dagar kvar av introvert reflektion, vila. Ta det lugnt. Arbetet börjar ju när helgen är slut. Typ. Även om de har legat på helgen så har det kanske många som har tagit lite extra ledigt. Men ta det lite lugnt. Fortsätt och, och ta hand om dig själv. Mitt i allt som sker. Och jag vill gärna förmedla här hopp om framtiden och de större eh, visionerna som det här tarotkortet talade om. Och det finns en hel del att eh, förmedla kring det och jag kommer till det här i rapporten. Vi tar det, den vägen här. Då har vi då första nedslaget är att Mars, mars blir stationär och i eh, framåtrörelse. Den har ju varit till synes tillbakarörelse, men en relativ rörelse från jordens sätt. Eh, nu i eh, ja, en bra, bra stund i fyra, fem veckor. Men mars och Venus går väldigt sällan rätt retrograd. Mats startade sin det här vid Orions bälte, 24 grader i eh, tvillingarna och avslutade den här på 8 grader och 7 eh, minuter i eh, tvillingarna. Och det, det är ju lite besvärligt för Mats att vara jag för Mats vill vara aktiv utåtriktad. Det är vår utåtriktade kraft. Så att här är det att Försöka hitta sanning, försöka hitta kommunikation med sig själv. De högre visionerna, nionde huset och tvillingarna här. Eh, vad handlar det här livet om? Hur kan jag handskas med min yttre handelskraft? Hur kan jag mer och mer följa mitt hjärta när jag agerar utåt? Eh, och då har vi ju den här perioden med eh, stenbocken här. Och... Då ja, här, jag har jag inte sett det. Wow. Solen närmas blir rättighet. och Det sker alltså 12 januari 21.56 på kvällen. Nu är det så att den, de yttre, även Venus och Mars, de står still en lång period här. Där de rör sig väldigt lite eller står i princip still. Eh, typ en, två dagar kring den här tidpunkten så är Mars här. Och men just när den vände här så är solen på 22 grader 22 minuter. Wow, 22-22, nästa 22. nummer. Att bygga den här världen på nytt. Och det leder ju också till den här eh, Uranus går ju direkt här den 22. Januari 22 och vi har nymåne i vattemannen den 21. Eh, och där, de där datumen så är det också kinesiska nyåret och human design sägs ha sitt nyår där. Eh, men det leder också till en reflektion för mig här om eh, den här punkten här i zodiaken 22 grader här. För vid 2021-22 grader, där möttes ju eh, Saturnus och Pluto i januari 2020. Januari 2020, det är ju tre år sedan nu. Tänk, jag tror det var den här datumet de möttes. 12 januari, jag är inte helt säker på det. 10, 11, 12 januari. Men I alla fall. Och efter det kom ju pandemin och den här stora förändringen. Vi sa då astrologer att det kommer hända någonting väldigt stort med jorden i och med det här mötet. Och Saturnus och Pluto möts ju bara var 33 till 38 år. Det blir olika. Saturnus har en bana så att den är ganska cirkulär runt solen så det blir 28-29 år. Eh, omloppstid för Saturnus. Men Pluto har en väldigt eh, elliptisk bana. Det är mer som en kometbana. Så att den går olika snabbt genom tecknen. Pluto har ju varit i stenboken sedan 2009. Och kommer stanna kvar där till januari 2024. Och sen kommer, och det blir ju då typ 14-15 år. Eh, men sen kommer de vara 20 år i Vattumannens tecken till 2044. Eh, så att det varierar, men det är långa tidsperspektiv här. Och då är det tre år som har gått då, den här eh, det här stora mötet, som jag vill kalla stora mötet, astrologiskt, med, med Saturnus, vår verklighet och Pluto, den stora transformatören. Eh, tre år, vad har hänt under de här tre åren? Det tar tid att bygga det nya. Och Det tar tid att få det reflekterat i den yttre verkligheten. Det här är något att reflektera över nu i den här retrogradperioden. Vad har hänt i ditt liv? Vad har du för punkter här som aktiveras? Vi hade ju en fantastisk fullmåne här, 16 grader i eh, kräftan. Med solen då, 16 grader i stenbocken. Månen i kräftan, solen i stenbocken. Och där månen var vid stjärnan Sirius. Den stora modern, drottning Isis. Den ljusaste stjärnan på natthimlen, Sirius. Och som sägs också vara ge oss från det galaktiska centrumet till Sirius, till våran sol och till oss. Och som är en portal för hela det här livet i vårt universum, Sirius. Och vi hade ju en, en Meditation här som var oerhört eh, välbesökt. Här 771 deltagare. Tack alla ni. Eh, på kvällen, varje ny och fullmåne, så har ju Lisa och jag en meditation eh, som vi har haft i fyra år snart. Jag har tagit en liten paus efter skilsmässan, men jag har återkommit nu i full skala här. Men Lisa står som värd för den och skriver fina texter kring den. Och det, det här är ett fantastiskt sätt att manifestera någonting nytt tillsammans, även om vi gör det hemma hos oss. kanske framförallt bra att vi gör det i sin egen hemmiljö. Vi ansluter i hjärtat och vi mediterar på vårt eget sätt, Bara dessa. Och det här igen, vetenskapen har kunnat mäta upp att meditation ger effekt på hjärnan och på händelser. Eh, tack, tack alla ni. Och den här att vi hade fullmåne vid Sirius eh, lovar ju också någon, en förlösning av den här stora moden av kräftans energi. För att vad, vi, vad som hände här 2020 var också då att då var Pluto där, där solen är nu när massbilstagen är här, eh, vid 21-22 grader där i stenbocken. Och där finns det kosmiska ögat. Där finns födelseplatser för mänsklighet här i vår vintergata. För flera miljarder år sedan i lyrans konstellation. Och där finns också just nu Plutos planetariska södra nord. Och Plutos planetarska norra nord ligger på 20 grader ungefär i kräftan mittemot. Och det här pekar mot väldigt långtgående förändringar. Att vi ska öppna upp från stenbocken, från det här patriarkala systemet och till den stora moden, gudinnan, kräftan. Vi ska öppna upp, vi ska ha ett matriarkat som bygger på både män och kvinnor tillsammans. Vi ska förändra den här världen i grunden. Och stenbocken har ju utnyttjats då, men har ju en högre visioner med livet. Eh, stenbocken är ju gjord, är vår verklighet och styrs av Saturnus som är i vattenmannen just nu, den nya. Eh, och stenbocken vill att du tar ansvar för ditt liv. Du ska hitta din kraft, du ska hitta din auktoritet. Vad har hänt under de här tre åren när det gäller de frågorna? Och har du någonting här som är aktiverat vid de här punkterna så kommer detta att beröras extra starkt. Det är alltid så med de här händelserna. Du får titta på ditt födelsedagsskap. Mm. Eh, det är också då väldigt speciellt att mass eh, var returgön i tvillingarna och vände här. För att hela januari, i början på januari så var mars alltså vid 10 grader i tvillingen. Så sakta den ner och går sakta, sakta ner till 8 grader. Så vänder den nu, den 12 här. Och slutet på januari den tillbaka på 10 grader. kommer att vara där hela tiden. Och vad är det här för ställe då? I tvillingarna. Det är ju ett visst då kommunikation, lära mera och den här. Eh, när den vänder då högre visioner. Men det finns en stjärna här. Det finns två förresten. Det är tjurens vänstra och högra öga. Åtta grader det är Ain. Det är det vänstra ögat. Och tio grader det är Aldebaran. Tjurens högra öga och det är alltså tjuren som är samma som oxens konstellation. Aldebaran är alfastjärnen, den mest ljusstarka i oxens konstellation. Och den, vi har ju oxens stjärntecken. Men stjärnorna, vi har ju, utgår ju i västerländsk traditionell astrologi för vårdaggämningen 0 i väduren. Och den har flyttats sig lite beroende på jordens rotation runt sin egen axel. Så att alla konstellationer har flyttats i ett tecken framåt. Oxens konstellation ligger nu i tvillingarnas tecken. Så man behöver skilja på konstellation, det är när man, astronomerna tittar på himlen. Det är konstellation. Eh, Stjärntecken, zodiac, det är den som utgår ifrån noll väduren vid vårdagjämningen. Och just nu så ligger oxens konstellation i tvillingarnas stjärntecken. Och i början då, noll tvillingarna i plejaderna just nu. Och eh, du kan se det här eh, på himlen då. Om Orions bälte finns ju här vid 22-23 grader i tvillingarna. Det är ju tre stjärnor som är lätt att se. Om, om man ser dem söderut, så snett upp till höger finns Aldebrand och lite ännu snedare så kan man se och ana också Plejaden. Och snett åt vänster finns Sirius. Och de här bilderna är en ganska rätt linje. Så att det är lätt att se på stjärnhimlen. Nu har vi ju inte sånt stjärnklart väder, men eh, det kommer. Eh, passa på då, Sirius ligger just nu under horisonten på de flesta platser. Så att det inte ser den just nu. Eh, men den finns ju där. Och att Mars nu stannar till vid Aldebrand och Ain. Är någonting som visar vägen. För Aldebrand är också den kungliga fixstjärnan. En av de fyra och den förnämsta av de fyra kungliga fixstjärnorna. Det är Buddhas stjärna, det är ingen Mikael, det är tredje ögat, det är det högre hjärtat. Som lyser upp det som behöver lysas upp för att vi ska komma vidare i vår liv, våra liv. Det är visionären för livet, för stjärnfrön och för andra. En mycket hyllad stjärna eh, i många tider och jag är extra, exalterad för jag har min sol där. Vid och mittemot, exakt mittemot Aldebrand ligger den kungliga affischstjärnan Antares som är skorpionens hjärta. Det är dolda som är en portal mot Andromeda-galaxen. Och den här axeln, om man får öppna upp den och få ordning på polariteten och eh, inser att hjärna, tredje ögat, Aldebrand och hjärta, Antares, hör ihop. Då öppnas i livet. Och nytt. Och sen finns det två andra kungliga fiskstjärnor. Eh, Regulus, noll grader i jungfrun och eh, Formalhot, eh, fyra grader i fiskarna. Och Aldebrand är det höga hjärtat, tredje ögat. Eh, Regulus är lejonets hjärta, modet. Eh, Antares, mittemot Aldebrand, 10 grader i skytten, är skorpionens hjärta, det dolda. Och formad hårt, fyra grader i fiskarnas tecken, är människans hjärta, Kristusmedvetandet. Och att vi har nu hela janare här, eh, visar vägen för någonting nytt. Och vi har ju fått många insikter, tror jag. Och vi fick ju också den här metoden som jag beskrev förra gången, att ta vara på kring vår kropp, att hitta en förändring inuti vår kropp. Jag återkommer i slutet lite kring det. Eh, och då, då hoppas jag att ni förstår att det här är högre perspektiv, det är större perspektiv. Och de här, den här punkten då, där solen är nu den 12 januari här, eh, där Saturnus och Pluto möttes, det här, Plutos planetariska södra nord och sen är kräftan emot norra nord. Det, det är som månen har planetariska noder. Det är södra norden, norra norden som vi jobbar med. Alla planeter har en sån. Och för Pluto, det här är tusenåriga cykler vi talar om. De rör sig väldigt väldigt sakta och det är väldigt fascinerande att den är på just de här platserna just nu. I denna tid. Och, och stenbocken patriarkatet har ju skapat en eh, förtryckt, det feminina kräftan, det kvinnliga. Och, och eh, ja, på alla sätt och vis eh, nedvärderat och eh, ja, ja, repression. Men vi behöver öppna upp och den gamla symbolen för stenbocken var sjögeten. Där man har, har en kombination av stenbocken och kräftan. Och det är detta vi behöver få, att känslorna får vara med också i våra beslut. Och i det nya här så har vi ju nu då eh, Venus på väg upp mot Saturnus, Venus i eh, Vattumannen. Och eh, i och med att Saturnus är styrare av Stenbock, så visar det att vi är på väg mot något nytt, att ge kärlek till oss själva och relationerna då har väldigt stor betydelse. Och relationer är inte bara relationer med människor. Det kan till exempel vara relationer med din mobil. Hur, hur handskas du med dina relationer? Eh, vi har också här en, en nästa karta då. Blir, du, får, du får själv... Eh, läsa andra som tar lite mer detaljer. Jag vill ta de stora, stora bidragen här. För att det här, har, det här. Den här retrograda perioden här i januari känner jag, och även då slutet på december, det har med din, din själs väg, din själs resa, Vilket, vilken väg vill du gå? Vad vill du satsa din energi? Hur kan du ta hand om din energi bättre? Vad har du lyckats manifestera sedan 2020? Vad är kvar? Saturnus ber dig att säga ja och nej. Att ta dina beslut och genomföra ditt liv på ditt sätt. Och Saturnus kommer ju snart att gå in i fiskarna. Eh, och då eh, dröjer du 28 år tills den är i Vattumannen igen. Den är ungefär 2-2,5 ja, två, två år i varje tecken. Eh, och vi har ju starka aspekter förstås här också till den här mars blir direkt och det är till Nordernas axel, som är 10 grader i Skorpionen och i Oxen. Och det är också till Merkurius, som fortfarande är 10 grader i stenbockarna. Och det finns ju mycket jord här i början på januari. För vi har ju Pluto, solen, Merkurius i Stenbocken. Vi har norra Norden och Uranus i Oxen. Vi har månen här också vid eh, Jungfrun. Men månen går ju rätt så fort. Men det här tyder på att det är vår fysiska värld också som, som vi bearbetar, som vi tar beslut kring och som vi eh, behöver verkligen inifrån skapa en ny manifestation för den nya tiden. Mm. Och tro på detta Tro att det är möjligt att genomföra. Och sen ska jag ta då nästa karta. Som, som handlar då om att jag har kommit fram sex dagar till den 18 januari. Jag har visst inte gjort det än men jag ska fixa det. Där. Merkurius stationär. Och eh, det här sker alltså den 18 januari 14.12 på eftermiddagen. Och då, när det är Merkurius rör den sig mycket snabbare än Mars. Så att den är stationär bara några timmar som den står helt still. Den går sig ändå långsammare givetvis. Den har gått tillbaka från Pluto ungefär i slutet på stenbocken här. Och är tillbaka på 8 grader och 8 minuter. Titta här, nu kommer åttan. Åttan är ju oändlighetstalet. Det är rikedom när vi förenar det andliga och materiella. Eh, där eh, täcker man något att Merkurius vänder på 8 grader och 8 minuter i stenbocken. Här. Och det ligger mitt emot en, en stjärna i, i Sirius konstellation. Eh, och Sir, Själva huvudstjärnan Sirius ligger på 14 grader och några minuter efter 14 grader. Men i slutet på kräftan så finns det en massa stjärnor, eller en massa, åtminstone en, fyra, fem stycken i, i den stora hunden som är Sirius konstellation. Så att solen kommer ju att passera här i opposition till Sirius, vi har kontakt med den, det området. Och Sirius är också vattenvärda. Det är eh, inte bara Isis utan också Jesus Kristus och andra själar som kommer härifrån. Eh, det är vägledning för oss, det är våra mormödrar. Det är eh, fantastiska saker och lyrande solarna, solen är, det är också fantastiska saker. Men då, nu den 18 :e så har solen passerat, eh, eh, heter det, de flesta i lyranskonstellation konstellation kommit upp till Aquilla som är eh, Örnen, överblick. Och titta här nu. Merkurius blir direkt 8 grader 8 minuter. Och då är solen och Pluto i direkt konjunktion. Och det skiljer bara fyra minuter. Och det är 60 minuter på en grad alltså. Smack on solen och Pluto. Wow. Transformation. Utav dina relationer, utav din verklighet, utav din livsenergi i solen djup transformation, djup förändring är möjlig och är på väg. Och då, vid denna tidpunkt här, den 18 januari, då är månen vid Antares, Skorpionens hjärta. Att våga lyfta upp det som skaver, det undermedvetna. Våga vara kreativ i ditt sökande, inte förfasas över allt det hemska, utan leva i tacksamhet, fred med dig själv glädje och då är ju eh, månen emot Mars. För Mars är ju kvar här, 8 grader. Den röjer ju så sakta, den kommer ju till 10 grader vid slutet på januari här. Eh, och går framåt nu. Så då har Bårf, efter den 18 så har både eh, Mercurius tankar, kommunikation och budbäraren och Mars handlingsenergin blivit eh, direkt framåtrörelse. Kvar är då Uranus här. Som kommer att vända den 22. Och efter det så har vi en period fram till april där alla planeter är i framåtrörelse. Och så har det varit ungefär detta i tio års tid bakåt. Med lite skillnad från Merkurius retrograferioder då. Eh, och det här är, gör att under våren nu så har vi möjlighet att Förankra, förändra, ta beslut, vara mer utåtriktade, genomföra det nya. Och sen under sommaren och hösten och vintern, och framförallt hösten och vintern, så är det den här reflektionstiden där vi behöver bidra vår tid. Mm. Och eh, vi har ju en trigon vid Namikuros eh, här. Och det här, det här 18, det är ju ganska nära till nymånen i vattenmannen den, den 21. Men då är det en trigon från månen till Kiron vid hela de här såren till det maskulina. Eh, och nymånen kommer att vara på en grad i vattenmannen. Och där träffades ju Jupiter och Saturnus i, i vintersolståndet 2020. När vi började med kalendern, men framförallt allt den nya tiden sägs börja. Vattenmannens gyllene tidsålder. En grad. I Vattumannen, stat på någonting nytt. Och då, nu här den 18 till typ 22 och med, så är ju Venus vid eh, Saturnus. Att se med kärlek på dig själv, din verklighet. Våga ta dina kärleksfulla beslut. Jag drog ju bekana här. Våga leva på ditt sätt här i livet. Det är så viktigt att du hittar ditt unika sätt att du genomför ditt sökande, att du hittar din självs mening med det här livet. Att du förstår mer och mer av det och slappnar av och följer din inre röst. Fantastiskt. Det är nya tider på gång. Och... Eh, eh, jag var ju väldigt exalterad förra gången för den här metoden som, som jag hittade, eller fick en video av. Och det här med oljan i kroppen som kan färdas längs ryggraden ner och sen tillbaka upp och förändra våra liv. Och jag tillämpade den för att man ska ju då göra det när månen är i en solticken. Och månen var ju i tvillingarna då, när jag gjorde förra inspelningen. Så att jag tillämpade den på kvällen efter det och nådde riktigt bra resultat. Jag tror inte jag nått något fullständigt genombrott, jag ska fortsätta, jag vet inte om det kommer, men, men för mig så säger det mig det här också att det är den inre resan som förändrar, det där vi kan få den stora förändringen av våra liv. Och vad jag kan hjälpa till lite med är att Meditera, det handlar om dina, din kost eh, och gör det hela tiden givetvis. Men framförallt då någon vecka innan den här tidpunkten månen i ditt soltecken. Och sen eh, slappna av så mycket du kan. Jag låg ner, jag slappnade av. Jag andades, Använd djupandning, Använd hjärtandning. Det är att du tar en paus. Tänk gärna på höger hjärtat. Ta en paus. Fortsätt så. Den här pausen gör jättemycket. Och det här har visat sig då ge, Ger oss avslappning och lugn i vårt system. Och det behöver vi. vi behöver koppla bort den här eh, klumpen som sitter här uppe med alla rädslor, alla tankar och allt det som har hänt. Vi, vi behöver programmera om oss. Och då behöver vi affirmationer. Och vi behöver med alla våra kroppar, inte bara visualisera utan också eh, känna. Och lyssna på kroppen. Och ta hand om det eteriska, antliga. Och också visualis visualisera. Men vi sitter fast här uppe som jag känner. Vi färdas den här biten som Aldermann talar om. Från hjärnan till hjärtat. Öppna upp detta. Och det är det som den nya tiden också, Vattuman, lejonet. Det är från hjärnan till hjärtat. Att jag andades och, och låg och tog det lugnt och sen så startade jag och rörelse. Jag, jag komprimerade min hjärna med så mycket jag kunde med mina muskler här. Sen expanderade jag det och gjorde det i samband med inandningen. Komprimerade jag utandningen så expanderade jag och kände en vätska som rörde sig inne i mitt inne i hjärnan här. Det kan troligen vara den här Chrism oil som den här videon talade om och visade. Sen så efter ett tag så började jag med, med mina muskler då pressa ner den här vätskan genom ryggraden ända ner till de nedre skärkarna till solarplexus. Och, och efter ett tag också ta den upp igen till hjärnan. Och jag hade spänningar, jag hade blockeringar så jag fick väl inte så mycket olja och att röra sig. Men det hände fantastiska saker när den kom tillbaka. där. Jag fick en oerhört fin upplevelse eh, och är förändrad sedan dess. Använd dina muskler och använd din intuition att på ditt sätt aktivera den här vätskan i hjärnan eller oljan. Få den ner för ryggraden och få den upp för ryggraden. Det tog väl för mig ungefär en timme. Jag är fortfarande i efterdyningar fast det är många dagar efteråt. Så att lycka till. Det är ett sätt som kan hjälpa dig kanske också att nå vidare. Men all förändring kommer ju som jag sa. Det, är, det här är tusenåriga cykler vi handskas med. Och vi bär med oss karma, vi bär med oss från stjärnorna, vi bär med oss från jorden här. Många, många, många liv. Ha respekt för att det tar tid, men ändå. Gör det du behöver göra, det du vill göra och det du är här för att göra. Eh, om du vill veta när månen går in i ett soltecken så är ju den här kalendern fantastisk. Den här som eh, jag, och Lillemor i har skrivit. Och det här konceptet startade ju Lisa ja, eh, också då 2020 på vintersolståndet. När Jupiter och Saturnus var på 0 grader i Vattumannen. Men vill du köpa den här så finns det fortfarande. Till Superrea har jag 199 kronor och fraktfritt. 199 kronor fraktfritt. Ge bort den till någon. Här kan du enkelt se när månen rör sig och när den går in i ditt soltecken. Plus mängder med bra information. Eh, passa på. Enklast är att du går till hemsidan min. www.solwarrior.se Och väljer kontaktformuläret. Det står kontakt. Så Skickar du ett meddelande till mig så hör jag av mig med information och så vidare. Så att eh, stort tack och eh, vi är på väg ut ur den här inre retrograda perioden. Vi är på väg till ett nytt liv. Låt det genomföras i din takt och i din tid. Med din vilja, ditt ansvar och ditt kunnande. Tack.